Den nyblivna modern Frances Bulwark och hennes förstfödda. Frances Bulwark är den genom tiderna mest vinstrika och bästa och snabbaste travhäst som detta land någonsin har skådat. Och lika lite är det väl någon tvekan om att du är den framgångsrikaste kusken, Sören. Ja, det kan väl diskuteras. Du måste väl nästan erkänna det, va? Han är Sveriges, ja kanske världens, största travprofil genom tiderna. Ingen har betytt så mycket för utvecklingen av svensk travsport som pappa. På en gondol genom Venedigs gränder fick vinnare ett samtal om livet i sulken. Sören, du var 16 år när du vann din första seger 1934. Om du fick skruva tillbaks klockan och börja om från början, vad skulle du göra då? Förmodligen går i samma spår, för att jag tycker jag har haft sån tur i livet så att det är svårt att tänka sig att man skulle ha kunnat lyckas bättre i någonting annat. Då måste jag fråga, vad är hemligheten bakom dina framgångar? Ja, det är inte lätt att svara på det. Jag tror ju delvis att mitt musikaliska intresse har en del med balanseringsförmågan att göra. Rytmen just är väldigt viktig. Och där är det ju viktigt att man kommer rätt när man ska balansera näst. Är det blues eller är det klassiskt som gäller? Det är nog blues. För det är mera rytm i det. I slutet av 70-talet lämnade Sören Nordin Sverige och styrde mot bluesens hemland. 1987 blev han vald till årets tränare i USA. Men sedan några år tillbaka är han nu bosatt strax utanför Venedig i Italien. Tillsammans med Jan, en av två söner, driver han nu den italienska familjen Biasuzzis träningsrörelse. Och när han inte svingar sig upp i sulken för att köra in och balansera tvååringar sitter han, utbildad ingenjör som han är, gärna vid ritbordet. Och ibland jammar han loss framför pianot. Men bluesen lämnar han åt hästarna. Tre lektioner. Men jag trivs ju mellanåt med det och sitta och klinka när jag är ensam. Long time sedan han fick New Show. Freno. Okej. Okay. Ja, när man inte kan språk så måste man försöka med kroppssätt. Hur har det gått? Och förmedla sig. Ja, det har ju varit mycket tack vare att jag ständigt har varit vid min sida. Så att jag har ju kunnat äta mig mätt. Min generations Sören Nordin heter Stig H. Johansson. Vad har du att säga om hans kvaliteter? Jättebra, han är ju den klart ledande som vi har sett under ett antal år. Och den som efterträdde mig då på championtiteln där, Solvalla. Och han kommer nog fortsätta ytterligare några år så länge som han har så många hästar i stallet i alla fall. Det är ju antalet hästar som måste till för att man ska vinna så många lopp. Om du ser tillbaka på ditt liv, vilken händelse minns du bäst? I tävlingssammanhang så är det ju Prix d'Amérique 1950 med Scotts Fest. Det var ju en sensation den gången. I ditt privata liv? Ja, mitt äktenskap håller jag som definitivt den lyckligaste händelsen i mitt liv. När du ser på Travsverige idag, vad ser du då? Att det är ett av världens bästa travländer, vad jag kan förstå. Jag har ju sett en del i alla fall under åren, och jag har svårt att tänka mig att något annat land kan konkurrera vad beträffar kunskap bland tränarkåren. Den är väldigt avancerad och långt kommen. Sören, jag är säker på att jag talar för hela Travsverige när jag säger tack för att du fick komma. Tack ska du ha för att du kom och hälsade på, pappa.